Hej på er! Dagens halloweensminkning är den här som ska föreställa något slags djur, en ren hjort, rådjur som har fått ett skott i huvudet. Och det här är faktiskt det svåraste av halloweensminkningarna jag har gjort hittills. Men jag är i alla fall väldigt nöjd över resultatet och tyckte det blev ganska häftigt. Men vill ni i alla fall se hur jag har gjort den här sminkningen så är det bara att fortsätta titta. Så jag har redan lagt lite lätt foundation och puder, liksom basen färdigt. Så det jag ska börja med att göra är att ta bronzer och lägga det precis som om det vore rouge istället. Så på kinderna. Och lite i pannan också. Sen tar jag även lite bronzer längs näsan för att göra den en annan, lite bredare form på den. Och jag tar också den som precis under ögonbrynet. Drar emot ögat. Nu när jag är nöjd med näsan så ska jag ta lite brun skugga och lägga i globlinjen och göra ögonen större. Så jag fortsätter ungefär från där jag la skuggan vid näsan och så fortsätter jag att dra den på globlinjen. Så det enda jag gör nu är att packa på mer och mer brun. Jag ska bara fylla i ögonbrynen så som jag annars brukar göra. Möjligen lite skarpare där fram. Så det som jag gjorde nu med ögonbrynen, jag gjorde dem inte så skarpa här fram, men jag drog ner dem så att de, alltså det bruna liksom möts med det tidigare bruna jag har lagt då för att förlänga. För att göra näsan bredare så har jag som connecta ihop ögonbrynen och linjen som går vid näsan. Så. Really cool, I think. Sen ska jag nu ta med en eyeliner rita ut det svarta som ska vara liksom nosen. Egentligen följer jag i princip min egen näsa. Sen ska jag förlänga ögat och göra så att det blir lite cat eye på här. Fan, jävla soljävel. Ja, det blev inte jättesymmetriskt de här. Men i alla fall så gjorde jag också eyeliner ovanpå där. För att få ögonen att se ännu större ut. Bronsen som vi använde tidigare. Och lägga en skugga under ögat här så att det ser större ut. Och det kan man göra ganska skarpt ändå. Sen ska jag ta en ljus kajalpenna och göra lite prickar i ansiktet.
Så nu kan man även lägga lite vit ögonskugga i de här prickarna så att de håller sig på plats och så att de syns lite mer. Nu tänkte jag även lägga ett par lite crazy lösögonfransar. Det här är ju någonting man inte egentligen behöver göra. Man kan ju bara måla sina egna med mascara. Men tänkte ändå att det vore lite kul att spetsa till det lite. Så jag tänker lägga fast de här. Och jag är jättedålig på att lägga lösögonfransar eftersom jag nästan aldrig gör det. För att jag tycker att mina är ganska långa som de är. Så därför gör jag det här off camera för att jag vet knappt hur själv hur det här ska gå till. Så då är de på. Då skulle man egentligen kunna stanna här och se ut så här. Men då tänkte jag att det här djuret också faktiskt ska ha ett skott sår i pannan. Så därför har jag lite vax i handen som jag rullar ihop till en ring så att det blir ett hål. Så, och då kommer jag lägga den på huvudet och för att det ska ens fastna på min panna så ska jag ta lite latex och göra en ring utav det. Så det har någonting att fästa i. Och sen ska jag ta och smeta ut kanterna. Nu måste jag lägga lite vaselin på kniven för att det ska glida bättre. Sen tänkte jag ta svart kajal och måla i hålet här. Så. Sen tänkte jag ta lite blodpasta och trycka hit det. Jag ska göra nästan en skugga runt hålet. Nu har jag gjort lite blod även runt om och tagit lite beige-röd skugga och gjort så att det är lite rodnad runt. Och nu tar jag bara blodpasta på en tops och gör lite blod runt om. Sen tänkte jag även ta flytande blod och lägga i så. Så, då är bara hornen kvar.